Så får vi etter jeg sier at Hilde reporter og dere, og i morgen Rebecca og Manuela Berens, to er sånn vi støtt, og i hva var ikke så vel, Rebecca? Ja, det så at erfaren om man i Kajina og i Midtveie, og i en storan kvitan bygning, til her tolkaverske helt til, og tolkaversk til framleier tolkablikk av brennene av Nutjarnon, som vel bedre for omkvarvet enn å bruke til dømes olje. Og jeg må si akkurat mer at jeg gjør det med til reier å føre inn her og lukta en ølige strammen, ringen lukta av tolke, men her lukter ikke så gale. Ja, og så er det kjærlok, du er stidtakere og eier av tolkaversen. God morgen. Ja, god morgen. Hvordan kan det bli til at det ikke lukter særlig ytla av tolker? Ja, tolk lukter faktisk ytla av tolker på stikker. Vi har bare, altså her har vi finnet en sentral tolk inn her, som ligger her, og malta tolk. Og hvis tolken vel haggreit, at hun renser, at hun kolder nye beina ved en liv vattnet, og tar hun som kommer inn her, så det også et problem. Ja, hikker så ut. Tolkaverste tid bryr jeg i fjør, og det var således at du legger oppskott om dette framfor kommunene og i en omkvarvesvike her til så eisen i hilti at det her huskott skal det være et fralukt huskott. Hvordan gjør vi ginger så gjerne? Jo, takk jeg vel. Ja, som sagt, jeg ble lagt frem av omkvarvesvikene og følte også vel under vi tog, og så søkte jeg kommunene om stol til Værskattlandet. Og jo, det var takk jeg vel på en av veien, og så var det bare for gang til her. Det gikk kjøtt til hestet, og folk blir flytta. Så jo, det gikk vel. Og om du skal greie lortar nærre fra, hvor er dette et bedre alternativ å bruke nødkjernen til man skal bruke ljøs og sånt å brenne? Dette er et bedre alternativ til at dette dokker ikke nærke. Du tar tolkene brent, så er det ikke etter av tolkene. Her at måte hvis du brenner, altså innflott brennjevne, Det brenner røyker, eller det ligger i luftene, og det er ofte olje renner etter venen, hvis det blir ikke koppet i, og ja, det er av svir rundt om, og ja, det er faktisk, det her, du sa det ikke etter av snir. Hvordan har vi ikke vi at få tolken? Det er ikke olje vel. Nå er det ikke li og flette enn, men så stor kan jeg si ja, at vi fikk et tons av tolken. Det ble rett og slett blick som blir fortalt med mellan mig och Santa var och för till dansarreisen. Lema mest till ta annu kärnu. Ja, det gjort man. Det var inte samma lukter en tunga luft lukter en luftne och isen morgon efter att folk kunde färd ut att gänga eller renna och för att tur vi hunt någon något annat allt skulle bli så svart och öljön kan man säga. Ja, det är ett öljön gott hus att ta man huxar om heter vi att gacknuta tolche med kvar det som gjort det att du huxar om akra hetta. Hesten Uyblåsen, han kommet fra Kvivuk. Jeg hørte at jeg gjør det her, så hun sa, altså, hvor er ikke for å røyne å gjøre det her på en? Og ja, man skal bare få igång. Og her er, ja, jeg vet ikke hva alt eiter, her er tolk, og så er det imser maskiner. Hvordan ganger det fyrer seg ta i tofer og i holdt vi å gjøre seg blittsene? Ja, vi tar om oppsamlingsstø. Vi har ett det har lagt ett kulskap nere här, det ligger utan här. Och så är ett eisen i våra omkvarsplatsen i Tjockmonne. Så tackar vi det in här. Och så tar vi det här ut här. Så inte skriver vi bara tolv med funter. Och så mycket av. Nu har vi oss vid. Vi skriver med funter. Annars blir det någon skåren här i våra. Och så kör vi det bara inte i Tjockmonne-maskinen här. Vi ska tända sig här. Och lär mig sin titla. Vi kan nævna at vi sender live av Facebook-synet Tja Gommark Farion hvis tid har Ahua og i at suttja hvordan det er gongi fyrirse tar i til framleia hese tolka blitsjene. Hvor er det nægjort at kjera kora tolki ui så det blivit til sånne strimlar som du gjørs nu? Det er faktisk alls ikke nægjort, eller så. Du kanst eisne færa skjerana sånt og korana bætt ui grutna. Men vi har valgt at gjerra det så lest tog at ta fyllum inni, vi får a Vi har gått tolkene av alldeles ned og korsene av fristene inntil vi skulle bruke dem. Og så da han så tina, så kører vi den og gjør en sånn grøt og hebant. Og det er litt merkelig å ta inn. Hvis det er det, så skår det sånt eller malt, så smelter det kjøttere. Og til ofte er det tendens til å klumpe ølene ned og gjøre seg grøtene i vann. Så her, og så blir det smelt og her.
Og det blir en sånn klare vesko. Vi har en. Det tar här var så just vajtje klara rebeint. Det är bara bomullsvajtje. Här. Det är en sån jantra i rum. Det är så fest du blir inte. Ja, och jag kan alltid nämna att vi sända live av Facebook-synet. Jag kommer kvar om vi tid inte att sucha visuellt hur det är gånger fyra. Ja. Och så är det enda liga urslutet. Det är så här så. Ja, låt oss sucha. Här ute. Oj, det bränner olja väl. Ja, det bränner olja väl. Så sagt, och det regnar ute och det är vinter där i snö, men det bränner väl. Och jag hade faktiskt ett blick från syster. Men jag har gått. Och är det näkar vansvis ner? Alltså är det inte troplare att sätta eld i? Det är en synd troplare att sätta eld i att tolga blick. I mån till att som bara häver olja i. Så jag ska bara lugga komma fram vid en vacklig och så låda. Men här att med att ta i det kom i ordentligt äldre i ett sådant här tolgablick. Så brände det väl. Och som jag blick någon som brände väl. Det brände lycka till morgon efter. Så till. Och jag har själv haft blick brännande i 8 timmar. Så det blir väl till. Och visst du är, alltså hur blick vi olja i. Tänk om gott riskerar att jag kockar på en av en eller slöknar på en av en. Så att det är vinter och sådant. Så här får ätnas olja väl. Jag husker att nuttjärn och tas kan man bruka nog så näkve av slik och blick och hur ser är det näkst som tog med att hjälpa till? Alltså att blicken upp är inte problem. Men och du kan det också troligt att få folk in här att hjälpa till vid att hacka tolkarna. För tolkarna gör maskiner och sådana här. Och göra blicken. Så man ska bruka nog så näkve och tog på att finna folk. Men det är det faktiskt. Näka eldsaler som är då stinnar att möta upp nästan korskvöld och så läs korrmaskinen, så är det helt igång. Yeah. Och mot personen så att han plästar till er utan samma till Marra, omkvarvet svinnar lite och bättre luft att han har ett något nytt kär. Det är det. Det vill jag ha till att fredags. Jag vill ha ett annat alternativ till det som hever sier att brukt. Och vill gärna visa till att detta ryggar så kan ska få flera att komma vid. Ganska djup öron och utlossar ägsen. Så ja. Ja, det är inte att finna folk, men visst du bara lättare en tumma eller två är till det här så är det nog. Visst du alltid gör det sinter så gör vi större om honom. Det är bara att ett tons av tolk inte är färgen av brännestöjna. Det gör ju större om honom och större hela. Det ska ju ölen äkva orska till att släppa av i allt alla livna från slakten. Och är det öll som kunde vara vi till att göra det? Till öll som kunde vara vi, ung och gammal, kvinnor och män. Jag har dotterna som är vi ofta här och hon är 4 år gammal, så det blir väl till. Mm. Och om det är onker som huxar att heter ett gott hosgott och attlar att komma vi till att göra det, vad ska vi komma till att göra? Ja, man kan gott bära möta upp, men man kunde jag spara lugga GVR Prize, man vet hur jämmer först kvällde, ja. Men hjärtligt allt är välkommen. Och hvis jag också har kanske brukt en förmiddag på att det är helt och så kommer vi där spinn till allt ut. Jag blir stilt till allt om kvällde. Så vi ska nog få det gänga. Ja, det är just det. Jag har lärt dig och jag är tacka där fyra Solay, Sherlock, stidtäckare och ägare av tolkaversionen. Ja, själv tack. Tack för det.